Frölunda Indians tillsammans med matchens profil nummer 20, Joel Lundqvist, med att få hälsa Djurgårdens IF, våra domare och er kära publik, varmt välkomna till dagens match här i Skandinavien. Och så har vi matchens knatte, och idag ger vi applåderna till Marcus Tapper. Marcus, han spelar i Frölundas G-pojkar och gör 23 år i Frölunda. Hans idol nummer 88, Andreas Jonsson. Och vi är klart för spel. Thank you.